Hej och välkommen till dina lokala nyheter. Igelkotten var hotad tidigare men har gjort comeback. Djuret anpassar sig till stadsmiljöer och söker sig in mot städerna. I Karlshamn har några av dessa stadsigelkottar fått oväntad hjälp att ta sig över gatorna. Allt kommer ur den kombinationen att Lissi Svensson bor vid en hårt trafikerad väg och gillar igelkottar. Det andra kallar igelkottsbajs kallar hon nattens visitkort. Ja, men det hör hit till gamla trädgårdar, det gör det. Och det är ju jättebra. De håller undan massa småkryp som vi kanske inte tycker så mycket om. Råttor, möss kanske. Igelkottarna minskade kraftigt i antal i Sverige under flera decennier men har sedan hämtat sig igen och anpassat sig till ett liv i städerna. Men här finns också det största hotet mot kottarna. När jag nu i sommar får se den första överkörda så tänkte jag, nej, ska det bli så här i år också? Och en gång tänkte jag på att jag skulle ta reda på hur ser de där vägskyltarna ut. Lissis igelkottsskyltar har sänkt hastigheten betydligt. Och trots mycket nattspring av igelkottar i trakten har ingen mer av dem blivit överkörd på Erik Dahlbergsvägen i Karlshamn. Inte nu i sommar, nej. Så vi hoppas det här håller i sig nu. Igelkotten var tidigare hotad, men så är det inte längre. För igelkotten har anpassat sig till livet i stan. Och i Karlshamn har några av stadsigelkottarna även fått oväntad hjälp för att kunna ta sig över gatorna. Det andra kallar igelkottsbajs, kallar hon nattens visitkort. Ja, men det hör hit till gamla trädgårdar, det gör det. Och det är ju jättebra. De håller undan massa småkryp som vi kanske inte tycker så mycket om. Råttor, möss kanske. Igelkottarna minskade kraftigt i antal i Sverige under flera decennier men har sedan hämtat sig igen och anpassat sig till ett liv i städerna. Men här finns också det största hotet mot kottarna. När jag nu i sommar får se den första överkörda så tänkte jag, nej, ska det bli så här i år också? Och en gång tänkte jag på att jag skulle ta reda på hur ser de där vägskyltarna ut. Lissis igelkottsskyltar har sänkt hastigheten betydligt. Och trots mycket nattspring av igelkottar i trakten har ingen mer av dem blivit överkörd på Erik Dahlbergsvägen i Karlshamn. Inte nu i sommar, nej. Så vi hoppas det här håller i sig nu.